en del av hans religion att bära horn på huvudet och nu har han efter flera månaders kamp lyckats få tillstånd att ha hornen på huvudet och han tar sitt körkortsfoto. Mannen från Millinocket i Maine bytte namn till Fei Lin Moonsong i juni. Gethornen sitter fast med en fiskelina. Han förbjöds att ha dem på sitt körkort men till slut så fick han ett godkännande i Portland. Constitutionally wise, I was fine doing what I did, but I think it's perception wise, maybe more training wise and whatever. I think they tried to think that they needed to have a more stringent rule or reason why my spirituality or my religion was basically a proper one. That's not really required. It's just a strong belief to form any church or any religion. Befintliga regler tillåter turbaner, nunnors huvudbonad och huvudklädnad för de som genomgår cellgiftsbehandling. I regelverket står ingenting om gethorn, kanske har frågan inte varit aktuell tidigare.